Jag vill gärna att man utgår från våra definitioner, som är att hastigheten är derivatan av läget och accelerationen är derivatan av hastigheten. Vi vill tydligen ha lägena i den här uppgiften. För om vi tar en av de här kropparna så är det mg som verkar på det här. Så om vi väljer positivt neråt så är det här lika med g som är konstant. Så om vi vill ha v, det är integralen av dv från v0 till v. Då är det tydligen lika med integralen av a dt från t0 till t. Eftersom a är konstant så vill vi flytta ut det, så det blir a gånger integralen av en konstant som bara är t. Så det här blir lika med a gånger t minus t0. Det här var lika med v minus v0, så vi har att v är lika med v0 plus det där. Och vill vi sedan ha sträckan så måste vi göra samma sak där. Integral ds från s0 till s är lika med integral vdt från t0 till t. Och då kan vi stoppa en v som vi har här. V0 plus a gånger t minus t0. Och så allting dt från t0 till t. Den första termen blir en konstant, är det, så det är v0 gånger t plus integral av det här. Så då kan vi säga en halv a t kvadrat från det där minus a t0 gånger t. Därför att t0 och a är ju konstanter. Så om jag tar den där separat så är den här v0 t minus t0. Sen tar jag den där biten och då får jag plus en halv allt det här utvärderat vid t. Så det blir ju a t kvadrat minus a t0 gånger t. Men sen måste vi komma och dra av den här biten. Så det är minus en halv a t0 kvadrat minus tydligen a t0 kvadrat. Någon undrar säkert, varför kan man inte använda de här enkla formerna, exempel i fysisk handbok som man är van vid från gymnasiet? Varför ska Marcus stressa till det? Ja, om du redan har funderat kring den här uppgiften så kanske det är bra att tänka hur allmänt de här formerna gäller. Det står inte med något t0 här. Så att man får fel här ofta man inte tänker på att t0 inte måste vara 0. Så vi har klart det här. Det här blir minus en halv a t0 kvadrat. Så här kan vi sammanfatta de här termerna som en halv a t minus t0 allting kvadrat. Därför att det här är den första termen och det här är korstermen. Eftersom minus minus blir plus så är det här den sista biten här. Så tydligen har vi att s minus s0 är lika med v0 t minus t0 plus a t minus t0 kvadrat. Det vill säga s lika med s0 plus v0 t minus t0 plus en halv a gånger t minus t0 allting kvadrat. Och tillämpar vi det på den här uppgiften så får vi att vid tiden en sekund så har sa kommit en halv gånger g gånger en sekund i kvadratmeter. Den borde bli ungefär 10 gånger 1 gånger en halv, det är 5. Så du får själv slå in lite noggrannare. Men grovt sett blir det 5 meter. Medan vid 2 sekunder så måste vi använda hela tiden för SA som är 2 sekunder. Så det blir ungefär, om vi sätter G ungefär 10 bara för att räkna i huvudet, så får vi ungefär 20 meter. Återigen, du kan räkna inte noggrannare själv. Medan B släpper vi här. Så för den så är det tidsskillnaden som spelar roll här från 1 till 2. Så vi kan nästan ta en annan klocka och starta den när vi släpper B. Så du ser att det blir precis samma uträkning. Den enda som spelar roll här är tidsskillnaden. Så den här uträkningen kommer gälla precis för hur långt B har kommit efter 2 sekunder. Så när A har tagit sig 20 meter ungefär, så att B har tagit sig ungefär 5 meter, så svaret är skillnaden på den här, det vill säga ungefär 15 meter. Och det var svaret på uppgiften. Låt mig passa ihop det nu med formerna i exempel fysisk handbok eller gymnasiet. Man har alltså satt T0 till 0 här, så det är inte de mest allmänna formerna. Genom att ta den här termen integrera hade vi direkt kunnat få svaret genom att göra ett variabelbyte. Så låt mig återigen först flytta ut A eftersom det är konstant och enbart för att det är konstant. Sen så inför vi en ny symbol för det här. Jag gillar att använda symbol som ser ut som t. Så vi kan kalla det t tilde eller någonting. Så t tilde definieras som t minus t0. Det betyder att det här integrationsmåttet som matematiker kallar det är samma som det t. Eftersom det bara är ett konstant skift här. Det betyder att t tilde har vi bara startat klockan vid en annan tid. Så det var parentes. Så den här integralen blir nu lika med a gånger integral. Vad blir t tilde när t är lika med t0? Jo, t är lika med t0, då blir t tilde lika med 0. Medan när t är lika med t,
Ja, då blir det här lika med t minus t0 i det ursprungliga t1. Och det som står här nu, det är bara t till det. Så ska vi integrera med avseende på t till det. Så det här blir lika med a gånger t till det i kvadrat genom 2. Från 0 till t minus t0. Och det är lika med a halva gånger just t minus t0 allting i kvadrat. Så förut var vi tvungna att sammanfatta flera termer för att få det här. Nästan med det här lilla variabelbytet så får vi det direkt. Och det är alltså generaliseringen av den här termen i formerna för t0 lika med 0. Om vi på två olika sätt så i bägge fallet får vi en sån här formel som gäller för vilken starttid som helst.